Hej Göran Persson. Får jag tårta? Vi vill komma och kvar... Vi ska inte göra en sån här tårtning nu som gjorde på den där stackars Ringholm. Ingen tårtning, men vi vill tala med dig om revolutionen i Sverige. Jag är på nätet. Just det. Ja, nu sätter jag kniven i Aftonbladet här. Men jag förstår att det inte gick. Det var lite segt det där. Det har ju varit faktiskt en 10-årsrevolution på internet. Och Aftonbladet har hängt med hela tiden. Vad tycker du att... Hur har internet förändrat världen? Alltså vi pratade om det här om dagen. Jag och min hustru. Vi sa att de här skyltarna kom för en 10 år sedan där det stod www och så någon slags adress. Då tänkte man, gud vad folk är konstiga och stöddiga. Skriva ut det där, det är ju ingen som använder. Men det gick väldigt fort. Och idag är det ju vardag, det är integrerat i arbetssätt, metoder, i fritid, kultur. Och vi har bara sett början troligen på någonting som kommer att hitta allt fler applikationer att sätta till det. Du har ju varit också uppe hos oss på aftonbladet.se och chattat åtminstone en gång. Vad har du för relation till Aftonbladet på nätet? Just nu så är den ju god, får jag säga. Men jag märker en sak. Jag nöjer mig allt oftare med nätet och struntar i papperstidningen. Tycker papperstidningen är klumpig och adderar ingenting. Tycker nätet är överlägset när det gäller att få en snabb överblick. Går mycket fortare att med musen ta sig fram genom sidorna och välja ut det jag är intresserad av. Jag får en perfekt överblick över hela nyhetsläget på nätet och läser exakt det jag måste och vill läsa. Och jag gör det på mycket kort tid. Papperstidningen håller på att bli överflödig. Brukar du rösta på Dagens Fråga? Ja, det gör jag. Har du några personliga favoritsidor utom aftonbladet.se förstås? Alltså sådana här mer underhållningssidor? Nej, det kan jag inte säga. Utan jag, den bästa sidan som jag har, som jag tycker är kul att titta på, det är www.konsult.lrf.se. Alltså LRF-konsultsida. Där har man hela det svenska skogsbruket, jordbruket och mycket fastigheter. Det har jag hållit på med länge. Sen är de här sökmotorerna naturligtvis, de är jättebra. Tack ska du ha, Göran Persson. Tack för tårtan, får jag säga. Och lycka till de kommande 10 åren. Jag måste ju säga att om man jämför med era konkurrenter så är det ingen som har lyckats ta igen det avstånd som ni skaffade i början. Det tycker jag är förvånande. För att på något sätt borde det ha gått att kopiera en framgång. För Aftonbladets hemsida är bäst.